Startbilen rullar, vilket innebär att vi har klart för startlopp 4, tredje avdelningen på V5. Och vi har nu de 10 ekipagen med cirka 100 meter kvar till start. Bilen släpper fältet snabbt långt ute i banan. Trolla dockalopp invändigt ett Brandy TN. Tillledningen nummer 6, Trolla Dock. Andra häst 5, Capture VF. Lucka ner till tredje hästen, loppets stora favorit nummer 2, Louie. Ny ledare nummer 5, Capture VF, Jorma Särkiniva. Ryggledaren nummer 6, Trolla Dock. På väg upp till passering 500 meter, Capture VF 500 meter efter 1.16,0. Så tar han sats framåt, loppets favorit nummer 2, Louie, Mikael Melander, och övertar ledningen efter körda 600 meter. I ledningen med 1400 meter till mål, nummer 2, Louie, Mikael Melander, ryggledaren 5, Capture VF, tredje häst nummer 6, Trolla Dock. Första häst i andra spår, nummer 3, Gold Digger. Fjärde häst invändigt, 9, Grynet, Riv ner. Andra par utvändigt, nummer 7, Glory Jank LA. 1000 meters passering på 2, Louie 17,5. På väg ut på avslutningsvarvet här i lopp 4 i ledningen nummer 2, Louie, ryggledaren 5, Capture VF. Tredje häst invändigt, nummer 6, Trolla Dock. Första häst i andra spår, nummer 3, Gold Digger. Andra utvändigt 7, Glory Jank LA. Tredje utvändigt 11, Legend Royal. Fältet avslutas utvändigt av nummer 4, Make a Winner HC. Som fjärde häst på innan har vi 9, Grynet, Riv ner. Rygg på denna nummer 10, Jury's Dream. Fältet avslutas invändigt av 1, Brandy TN. Men loppets favorit drar på det framme, nummer 2, Louie, Mikael Melander. Nummer 5, Capture VF, hänger på bra i ryggen. Även Trolla Dock, tredje invändigt, hänger med bra. Och första häst i andra spår, nummer 3, Gold Digger. Mitten av sista sväng i ledningen nummer 2, Louie. Capture VF smyger med det bakom. Tredje häst nummer 3, Gold Digger, in på upploppet. Louie, Capture VF, provar i andra spår. Närmar sig något, men det ser ganska bekvämt ut i framme för loppets favorit, Louie, Mikael Melander. Kort bit kvar till mål, visst blir det så. Nummer 2, Louie. 5-9 där bakom. Segraren är klar. Här är lopp 4, tredje avdelningen på V5. Och segrade det gjorde nummer 2, Louie. Louie är uppfödd av juridiksnubben,
kommanditbolag och Revert aktiebolag. Ägare, det gör Robert Berg, Travstall aktiebolag med flera. Tränar, det gör Åbytravets Robert Berg och i sulken ikväll Mikael Melander. Segertiden på nummer 2 Louis 1:16,3. Och i det här loppet är det då hederspris till segrande hästsägare. Prisutdelare är Skellefteå Travets Rigmor Berglund. Vi säger segerdefilering, vinnare lopp 4, nummer 2 Louis Mikael Melander.